Jag heter som sagt Thomas Olin, jag är vd för Cancera. Cancera är ett bioteknikbolag som fokuseras på cancer. Vi har en bakgrund i Pharmacia och Karolinska institutet. Bildades 2010 och noterades 2011. Cancer då, redan för ett antal år sedan så klassificerade WHO cancer som en kronisk sjukdom. Och bakgrunden till det var att behandlingen av cancer blir allt mer framgångsrik. 60% utav oss som diagnostiseras med cancer lever 10 år senare och är symptomfria och har då kanske ungefär samma risk att drabbas av cancer som vem som helst annars. Men cancer är också en sjukdom som man lever länge med. Och det är en vision vi delar med WHO, att vi ska, om inte bota, så kunna hålla cancer i schack under en lång tid så att man kan leva med cancer som man lever med diabetes eller HIV idag. Men det finns cancersjukdomar som inte går att bota idag och det finns stora utmaningar, och utmaningarna och hur vi adresserar de här utmaningarna kommer jag att tala mer om idag. Agendan då, vi kommer prata om Canceras affärsmodell, marknadsläget, lite om produktportföljen i sin helhet innan vi dyker in i mer detalj i ROR-projektet och pratar om uppfinningarna, konkurrensen, behandlingsstrategi och resultat. Och sen så avslutar jag med något om den finansiella positionen och vad vi har för nästa steg i bolaget. Kort om styrelsen då. Vi har en ordförande som heter Erik Närpin. Han är advokat. Han är expert på corporate finance och governance. Han har erfarenhet av att sätta ett antal bolag på börsen. Och har varit kanske mest aktiv inom olja och gruvindustrin. Vi har Håkan Mellstedt som är uppfinnare bakom ROR-projektet och medgrundare till Cancera. Han är professor på Karolinska institutet. Vi har Kalle Heldin som är också professor i molekylärbiologi i Uppsala. Även ordförande i Nobelstiftelsen och faktiskt en av Sveriges mest citerade forskare inom cancerområdet. Bernt Magnusson som är känd industrialist och har suttit i många av de stora börsbolagens styrelse. Pharmacia, Volvo, Nordea. Och jag själv som har en forskarbakgrund men har jobbat i gränsytan mellan forskning och affär i stort sett hela min karriär och gjort ett antal affärer i USA, Europa och i Ryssland faktiskt. Men också jobbat som forskningsledare i Pharmacia, Biovitrum och nu i Cancera. Vår affärsmodell bygger på det faktum att läkemedelsindustrin idag inte har förmåga att ta fram tillräckligt många banbrytande nya läkemedel för att möta upp börsens förväntningar. Och därför rör man sig utåt. Man köper in nya projekt från bolag som Cancera och andra biotechbolag. Och det har resulterat i att om man tittar på de stora bolagens projektportföljer så består de till över 50% utav inköpta projekt. Så det finns ett stort behov av att köpa in läkemedelskandidater. Och det är det här som vi fokuserar på. Vi transformerar, vi tar en upptäckt som gärna är gjord i klinik så att vi förstår att den har relevans för patienten och sjukdomen. Och sen samarbetar vi nära med kliniker i en iterativ process för att ta fram en läkemedelskandidat. Och läkemedelskandidaten är egentligen en produkt som innehåller i stort sett alla egenskaper som det färdiga läkemedlet har. Men det har inte prövats i människa på alla de sätt som behövs för att skapa en produkt som går och ska användas i klinik eller på marknaden. Så att i den här fasen så söker vi samarbete med ett större bolag som har de finansiella musklerna och även den regulatoriska och marknadskunskapen för att ta ett läkemedel snabbt från utvecklingsfas in på marknaden.
Och i det här arbetet så fokuserar vi på de här faktorerna som orsakar återfall i cancer och motståndskraft mot terapi. Marknaden då. Ja, cancer är en av våra stora kroniska folksjukdomar. Och om man tittar på de läkemedel som godkändes utav FDA förra året så är så står cancer för 37%. Och det är den största enskilda sjukdomen om man tittar på de här 27 läkemedlen och vilka sjukdomar de adresserar. Sen är ju vårt fokus småmolekyler som i slutändan ska kunna tas som en tablett. Och just den här typen av småmolekylära läkemedel står för den största andelen, över 90% under 2013. Det här talar inte riktigt sanning för att antikroppar och proteinläkemedel blir allt viktigare. Men fortfarande är småmolekyler dominerande. Hur är det då med intresset för projekt i den här fasen som vi befinner oss? Då kan man se att redan 2012 så var det fler affärer som gjordes mellan stora bolag och biotechbolag i den här prekliniska fasen jämfört med den kliniska fasen. Och det beror på att det är konkurrens om projekt som har potential att vara banbrytande i vården. Och de stora bolagen vill gå tidigt och leta upp de här projekten för att också se till att de utvecklas på rätt sätt. Små bolag har sällan råd att göra utvecklingen på det sätt som krävs. Och gör man inte det, då riskerar man att behöva göra ett omtag senare i processen. Så därför finns det stora fördelar både för det lilla bolaget och för det stora bolaget att börja jobba samarbeta tidigt. Hur klarar då Cancera av att konkurrera i den här internationella miljön? För det är en våldsam konkurrens. Det är bara de bästa projekten som landar i ett sånt här samarbete. Då vet vi att vi har ju jobbat tidigare som en slags expertkonsult och hjälpt andra bolag att starta läkemedelsprojekt. Och det har vi har hjälpt stora bolag som Astra till exempel. Men vi har också hjälpt biotechbolag, speciellt i Bostonområdet som är ett väldigt kokande kittel när det gäller biotechbolag och läkemedelsutveckling. Exempel är Epizyme som är ett av de mest framgångsrika biotechbolagen som gjorde en affär med Eisai baserat på en del projekt som vi hade hjälpt dem med. Agios gjorde en affär med Celgene. Också på ett projekt där Cancera hade hjälpt till med de tekniska förutsättningarna. Så att vi känner oss trygga med att vi klarar av det här tekniskt sett. Sen är frågan om, är våra projekt tillräckligt bra? Är biologin tillräckligt stark? Och det är det jag ska prata om nu. Produktportföljen då. Vi har tre stycken cancerprojekt. ROR-projektet som jag kommer berätta mer om i detalj. Det rör en tillväxtfaktor som är väldigt viktig under embryonala utvecklingen men som sen tystnar i den vuxna friska kroppen och dyker upp i cancer som en pådrivande faktor. Den har dykt upp i både leukemi och en rad olika solida cancerformer. PFKFB3 det är ett enzym som adresserar cancerns beroende av socker. Man säger att cancer är en sugar addict. Använder man en PET-kamera så ser man hur det fullkomligt lyser upp om en tumör för att den konsumerar så mycket socker. Och tanken här det är att strypa cancerns förmåga att använda socker som energikälla och därmed försvaga cancern. HDAC6-projektet syftar till att styra cancerns arvsmassa så att den stannar upp och avvecklas. Och det här finns förlagor till den här typen av läkemedel men de har varit alldeles för oselektiva och givit för svåra biverkningar så att man inte kunnat dra nytta av den här mekanismen. Och sen till slut har vi ett projekt som är EU-finansierat och adresserar de två största parasitsjukdomarna, malaria och schistosomiasis. Det är inget som drabbar
oss svenskar i Sverige, men däremot många länder i subtropiska områden orsakar faktiskt 1 miljon dödsfall om året. Och WHO har rest en röd flagga och sagt att det här behöver göra någonting åt, för att det finns väldigt få läkemedel som är verksamma och man börjar se resistensutveckling. Så att det finns stor anledning att satsa på det här området, och EU har sett till att det finns finansiering för det. Så vi jobbar kontinuerligt med en pre-marketing där vi träffar bolag för att informera dem om var vi befinner oss med våra projekt, men även förstås att lära oss av de frågor som bolagen ställer, så att vi kan bygga en produkt som har en dokumentation som är intressant för en framtida partner. Och senast så har vi varit i Boston, New York, Princeton och Frankfurt och träffat bolag och universitet för att diskutera den forskning som vi genomför. RORET-projektet då, där är vi pionjärer inom det här området. Och potentialen för RORET som måltavla för framtida behandling av cancer publicerades i september 2008 första gången av professor Håkan Mellstedt, och parallellt så var det andra forskare i USA som också hade upptäckt den här faktorns betydelse för cancer. För min egen del så började det här projektet med ett telefonsamtal från Håkan Mellstedt där han berättade att han hade upptäckt den här faktorn i blodprover från sina patienter, och när han på laboratoriet så att säga neutraliserade den här genen så såg han att cancercellerna begick självmord. De självdestruerade sig. Inte bara föll sönder utan aktivt klöv upp sig själv. Och det är ju förstås någonting som man vill åstadkomma med ett läkemedel mot cancer. Dessutom så kunde han visa att RORET ökade i mängd hos patienter som klev in i en mera aggressiv fas av sjukdomen. Vilket gav också en signal om att det här är en faktor som är viktig. Och dessutom så har det kommit många fler artiklar som visar på relevansen i olika tumörformer och att man möjligtvis också skulle kunna utveckla ett vaccin mot ROR. Det här fick oss då att formulera ett målsättning för vårt produktutvecklingsprojekt, nämligen att selektivt eliminera cancerceller som bidrar till fortskridande sjukdom. Och till att börja med så hittade man den här faktorn i blodcancer, i leukemi, lymfom. Men pankreascancer, bröstcancer och lungcancer har också visats drivas delvis utav ROR. Och den kliniska effekten är som sagt, vi blockerar den här överlevnadssignalen och cancercellen ska då så att säga destruera sig själv, tanken. Här är data som visar just nivån av ROR i en cancerpatient som i tumörcellerna från cancerpatient som har en stabil sjukdom och en grupp av patienter som har fortskridande sjukdom. Och det indikerar då att nivån av ROR ökar. I somras så kom det också ut en artikel som visar att nivån av ROR-1 kan förutsäga hur effektivt ett läkemedel kan vara att stoppa upp lungcancer. Och här, i det här fallet så hade man använt erlotinib som blockerar en annan tillväxtfaktor som heter EGFR som är väsentlig i lungcancer. Och när man då sorterade patienter som har låg nivå utav ROR och hög nivå utav ROR så kunde man se det att när man har hög nivå utav ROR så var minskade tiden som man kunde stabilisera sjukdomen. Så att det var bara en fjärdedel så effektivt när det var mycket ROR i tumören.
Medan när det var lite roligt i tumören så var läkemedlet mycket mer effektivt. Och det här indikerar ju att en framtida rorhämmare skulle kunna kombineras med till exempel erlotinib för att förbättra vården utav den här utmanande cancersjukdomen. Vi har förstås konkurrenter inom det här området, även om det här biologin runt ROR är nytt. Så har vi forskare på National Cancer Institute, vi har forskare på University of Southern California som tillsammans med Celgene nyligen har gått in i klinik med en antikropp. Vi har forskare på MD Andersons Cancer Center i Texas och ett annat centrum i Seattle som båda jobbar med en typ av experimentell antikropp som kallas för CART. Och det är man tar ut celler ifrån patienter och tränar upp dem för att känna igen tumören och sen ger dem tillbaka. Det här är väldigt intressant att se om man kan bota svår cancer på det här sättet. Men det är knappast, vad vi tror i alla fall, en kommersiell process, för att det är så pass dyrt att behandla en patient på det här sättet. Så det krävs någonting annat. Vi har studerat patienter som kommer tillbaka till sin läkare och där man kan konstatera då att den behandling som finns tillgänglig idag inte längre hjälper. Alltså en resistens har utvecklats, och det här gäller då patienter med kronisk lymfatisk leukemi i det här fallet. Från de här patienterna har vi då fått tumörmaterial, och vi har kunnat gå tillbaka till laboratoriet och testat om våra rorhämmare är verksamma mot de här cellerna. Och kunna konstatera då att trots att de är helt motståndskraftiga även i laboratoriet mot tillgängliga läkemedel, så fungerar rorhämmaren alldeles utmärkt. På 24 timmar så har man slagit ut 70-80% utav de här resistenta cellerna. Medan här är två stycken nyligen introducerade läkemedel från Johnson & Johnson och Calistoga som adresserar andra kinaser och som betraktas som väldigt lovande läkemedel. Men när vi prövar dem i de här långt framskridna patienter med en långt framskriden cancer, så ser man att de cellerna, de är i stort sett okänsliga mot de här nya läkemedlen. Så det behövs nya läkemedel som kan komplettera det som finns där. Det ska dock sägas att rorhämmaren verkar ha en väldigt snabb effekt. Så att tillsätter man den så gör den verkan väldigt snabbt. BTK-hämmaren till exempel från Johnson & Johnson vet man att den tar lång tid på sig att ge effekt. Så att det är möjligt att det här inte är ett helt rättvisande experiment mot just det läkemedlet. Men det visar ändå att det finns skillnader, och använder vi det här Johnson & Johnsons läkemedel mot celler som kommer från patienter som befinner sig tidigt i sjukdomen, då fungerar det alldeles utmärkt. Men den effekten avtar alltså. Kan vi översätta det här till klinik? Ja, då har vi gjort någonting som är viktigt för patienten och förstås viktigt för bolaget. Vi har också tittat på hur träffsäkra våra substanser är. Och då har vi gjort det genom att titta på hur många friska celler dör för varje, eller hur många cancerceller kan vi döda innan en frisk cell dör. Och det här är ett problem som i grund och botten är kopplat till sidoeffekterna med många läkemedel mot cancer. Och där kan vi se att vi är någonstans mellan 10 och 20 gånger så effektiva mot cancerceller i det här fallet som mot friska celler. Medan många av de här produkterna som finns på marknader, som representeras här utav de här staplarna, är mer eller mindre urskillningslösa. De kanske dödar 3 cancerceller för varje frisk cell. Och det här innebär ju förstås att det finns en risk för sidoeffekter. Den här substansen 439834 är vår första läkemedelskandidat mot ROR. Och den pressmeddelade vi om tidigare i november.
Det är en småmolekylär substans som kan produceras på ett sätt som vi tror kan översättas till en kommersiell produktion framöver. Den är oralt tillgänglig, det vill säga att man kan ta den via munnen. Den är väldigt potent mot cancercellerna, och det krävs i det här fallet så krävs det faktiskt 50 gånger så mycket för att döda en frisk cell som en cancercell. Så att vi har en selektivitet där, och vi fyller nu på så att säga den här innehållsförteckningen som beskriver den här läkemedelskandidaten på ett sådant sätt så att den ska bli attraktiv och intressant för att samarbeta om med ett större bolag. Vi har genomfört en djurstudie där vi har tagit då, cancerceller från en patient och låtit dem infiltrera det lymfatiska systemet i en mus. Och sen så har vi behandlat de här djuren då med vår läkemedelskandidat. Antingen med 20 mg eller 40 mg per kilo. Och en kontrollgrupp har behandlats parallellt då med placebo. Och vi har bestämt då, eller analyserat effekten av behandlingen genom att använda fax, en avancerad typ av cellräknare, och vi har även gjort immunologiska proteinanalyser. Och vad vi kan se det är att mjälten då, där mycket av de här leukemicellerna invaderar och så att säga, blir kvar och blir också svåråtkomliga för läkemedelsbehandling. Har vi sett att i kontrollgruppen så har vi en hög grad av infiltration, och behandlar vi så minskar storleken på mjälten, antalet celler i mjälten. Och när vi med en kombination av antikroppar som väljer ut mänskliga celler som är lymfocyter och uttrycker ROR, alltså det vill säga är cancerceller, så ser vi att det antalet minskar också. Vi har då studerat hur de här cancercellerna dör. Dör de med den här självdestruktionen eller inte? Och då har vi använt några markörer för just den här processen. Och MCL1 är en sån markör som ska sjunka om cellerna självdestrueras, och det ser vi att de sjunker markant. PARP-klyvning är en markör som ökar när självdestruktionen sker, och vi ser också att nivån av PARP ökar. Och det här är egentligen indikatorer som ska visa för oss om det är så att vi har åstadkommit någonting som vi önskar åstadkomma på rätt sätt. Och det tycker vi att vi har gjort. Vi ser i den här studien att 40 mg av vår läkemedelskandidat per kilo och dag, som administreras peroralt via munnen alltså, kan minska antalet CLL-celler med 75% i mjälten som en representant för det lymfatiska systemet. Men vi ser samtidigt också att den här substansen kan vi vidareutveckla. Vi kan vidareutveckla och förbättra formuleringen av den så att den uppehåller sig längre och mer effektivt i cancercellerna för att öka effekt och göra substansen än mer säker. Så att det rundar av ROR-presentationen och kort om vår finansiella position då. Så startade vi EU-projektet som jag nämnde tidigare i februari, och då betalade EU ut den första milstenen, 4,5 miljoner kronor. Vi, som förlängning på den emission som vi genomförde i december 2013, så kunde vi lösa in teckningsoptioner då i maj i år, och det gav 16,2 miljoner kronor. Dessutom så hade vi personaloptioner som gav 1 miljon kronor i maj. Vilket summerar då till en likviditet på 31 miljoner kronor i slutet på Q2, alltså slutet av juni.
och eget kapital på 33 miljoner kronor. Och Q3-rapporten kommer ut den 21 november i år, som ger då en uppdaterad bild av vårt läge. Så sammantaget, RORET är alltså en cancerselektiv måltavla som driver på cancerns utveckling. Och det är en markör som kan förutsäga hur framgångsrik man kan vara att behandla lungcancer, som är en av de svåraste cancerformerna. Cancera har den första småmolekylära läkemedelskandidaten mot ROR som vi har sett. Och den har visat sig vara effektiv i en modell utav kronisk lymfatisk leukemi. Och vi har också data som tyder på att vi kan konkurrera väl med flera utav de nya läkemedlen som kommer ut på marknaden, både genom att vara mer effektiv och möjligen mer selektiv. Så med det så vill jag tacka och öppna upp för frågor. Tack så mycket för presentationen. Vi börjar med ganska mycket tid, så vi börjar med frågor från publiken. Jag tror vi har den här. Ett ögonblick. Varsågod. Ja, jag hade en fråga här om ROR1 som markör. Hur vanligt är det att man använder den, alltså när man ska undersöka? Vad jag tänker på är då pankreas, bukspottkörtel, cancer. Den är ju oerhört svårupptäckt, och när den så småningom yttrar sig så brukar det vara för sent. Ja. Och då kanske för sent även för att använda era preparat för att komma åt det. Så det är en fråga. Ja. Använda ROR1 mer som en markör måste vara väldigt viktigt för att upptäcka de här sakerna tidigt. Mm. Affärsidé. Ja, men det finns, det är en bra fråga, och man säger de här sju stycken hematologiska cancerformerna, blodcancerformerna som finns, där kan man fånga upp den i blodet. Pankreascancer är en helt annan fråga. Där kan man sällan ta biopsier, och som du säger, man identifierar den för sent. Däremot så kan man ta biopsier, och kan man också se om det här är en framkomlig väg. Allt fler, egentligen alla cancerläkemedel som nu introduceras på marknaden, har också en diagnostik kopplad till sig för att man inte ska överbehandla eller välja fel behandling för en patient. Men det finns absolut en utmaning när det gäller pankreascancer och diagnostik. Ja, du hade 30 miljoner plus i kassan. Vad är det för burn rate som du har? Alltså, om man tittar på vår Q2-rapport så hade vi en burn rate på ungefär 1,3 miljoner kronor per månad fram till sista juni. Och den burn raten kommer antagligen öka ju mer framgångsrika vi är i våra projekt. Okej, så nästa fråga. Vad är potentialen i det här i kronor? Ja, vi har ju tittat ut på marknaden och sett hur ser liknande affärer ut. Och man tittar på den här typen av projekt, så brukar det ungefär vara en uppdelat som en engångsbetalning i början, sen milestones och royalties. Och engångsbetalningarna varierar stort, men den kan ligga mellan 2-10 miljoner dollar. Milestone-betalningar på mellan 50 och 300 miljoner dollar. Och sen så royalties i den lägre nivån, kanske mellan 3-10%. Så att det är enorma belopp om man väl lyckas ta sig dit. Men som sagt, det är absolut inte alla projekt som lyckas och nå till en affär. Och dessutom så är det risker som kvarstår innan man är framme på marknaden. Men när du säger 3-10%, det är procent utav vad då? Till exempel av nettoomsättning. Ja, det förstod jag. Ja. Men kan du ge exempel på vad vi pratar om? Man tittar på pankreascancer som vi talar om. Det har en totalmarknad på mellan 800 och 1 miljard dollar om året. Sen bröstcancer är enormt mycket mera. Lungcancer är också mycket större. Men det är stora marknader. Och nästa fråga angående det här, det är ju tidsramarna. Ja, och tidsramarna, då kan jag bara svara generellt. Och från det att man har en läkemedelskandidat så tar det
mellan 5 och 8 år innan man är ute på marknaden. Men vi är ju så att säga en underleverantör till läkemedelsbolagen, så vi räknar med att göra en affär betydligt tidigare än så. Men jag har inte satt någon, jag har inte kommunicerat någon tidslinje för det, och det tror jag inte vi ska göra heller, för att dels så är varierar det stort när det gäller hur lång tid det tar att skapa en affär. Och dessutom, om jag skulle kommunicera det, så skulle jag också ge ett verktyg för min framtida partner att förhandla med. Har ni några potentiella framtida partner? Ja, då kan jag också säga det att vi regelbundet har kontakt med 30-40 bolag som vi informera om var vi står någonstans, och vi lyssnar så att säga på dem, vad de har för frågor. Så att bland dem hoppas vi förstås att det finns en partner, men längre än så kan jag inte gå. Okej, och med de orden får jag nog säga att tack så mycket. Tiden är ute. Tack Thomas för en bra presentation. Tack.